Nu sitter vi här och äter igen. Jag och mina gröna grönsaker och mamma äter mest bröd. Jag tänkte också berätta lite om programmet Beyond the Veil som är helt enastående. Spännande. Som jag just lyssnat på. Alla förstår inte engelska. Jag förstår inte allt heller i detta långa inslag, men jag ska försöka dra ut lite av det viktigaste. Beyond the Veil har börjat liksom som ett program för att han som pratar mest har varit med om någon ayahuasca-session i Sydamerika där han väldigt tydligt blev tillsagd att han skulle bege sig till Egypten för att få fram information till andra via sin radiokanal. Så nu ska han samla in pengar. Och folk har redan börjat samla in pengar. Och i det här avsnittet så sitter han med en Edwards någonting. Som har varit väldigt mycket i Egypten. Och som har forskat mycket på Egypten. Och det som står där på inskriptioner och på pelare och så vidare. Och det är oerhört spännande. Tydligen. Så. Ja, hans teori är att de här faraonerna som då var gudar. Det verkar som att de var RH minus eller i, ja, en del med märkligt utseende och så vidare. Men alla kanske inte var det. Men att de utvann C60, någon slags nanoteknik ifrån krokodilers körtlar som de tillsammans med olja elektrifierade på något sätt. Och detta har han listat ut genom att ha tittat på bilder. Helt otroligt. Och nu ska han med hjälp av dagens teknik och forskning återskapa detta. Och har redan gjort det, och jag fattar. Eller någonstans har man redan gjort något liknande. Där råttor levde 3-4 gånger, kanske ännu mer. För att de var tvungna att ta livet av råttorna för att de flyttade lokalen. Men faraonerna levde mycket, mycket längre än vanliga människor på den här tiden. Trots att de drogade från morgon till kväll. De var i stort sett i ett rus hela tiden. Och är väldigt, väldigt telepatiska. Och är helt sanslöst spännande. Vad kan man göra med detta? Denna nanodrog som tydligen går in i vårt DNA och reparerar de här telomererna som av gifter och av liksom de som gör att vi åldras. Och tydligen så reparerar detta system eller elektrifierade nanomedicin kan man kalla det för. Telomererna och vårat DNA. Det är helt sanslöst vilken teknik. Om det var det som blir själva uppdraget. Eller vad det är för något. Det vet jag inte. För de ska åka dit. De här programledarna för radioprogrammet. Och försätta sig i trans. För att liksom få kontakt med. Ja. Via ayahuasca eller någonting. Och det kanske är någon annan information än det här. Jag vet inte. Se själv programmet. Lyssna. Vad ska man tro är möjligt? Och vad fanns det? Sannolikt så visste du mycket, mycket mer. I alla fall om människan och om andar och krafter som inte vi har en aning om. Beyond the Veil. Jag tycker det är lite tråkigt att han pratar så väldigt, väldigt mycket. Och hon inte så mycket, men ja,
Det är min åsikt. Vad säger du, mamma? Vad tror du? Jag tror inte någonting om det. Du tror ingenting? Att man kan utvinna... Floskler, tror jag det. Floskler? Okej. Du tror att de var kannibaler här? Jag vet inte. Det är nog ingen som vet vad de var. Man visste ju inte vad de byggde, hur de byggde pyramiderna och... De levde under sitt sekel då. Det var en lång period. Ja, att de hade elektricitet, att de använde statisk elektricitet, det är helt klart. Hur kunde den försvinna då, till vi skulle ha den? Till vi skulle ha den, det var mer en fråga om att de här kunskaperna vill man inte dela med sig sen, när den här nya världen skapades. Eftersom Rockefeller och diverse andra ville ju tjäna pengar på elektricitet. Här skulle man kunna skapa elektricitet på ett annat sätt utan att kunna tjäna några pengar. Och det är ju inte de intresserade som styr den här världen. Faraonerna i den här världen. Eller hur? Det kan jag tjäna. Det är ju deras gudar, du vet. Här. Ja, mycket spännande här. Bye, again.